Hallå. Hejsan, igen. Det är den 11 augusti 2020. Tänkte ska se om vi kan måla lite vått i vått. Ska lägga lite tunt med vitt på, jättetunt, så att man får lite vått så att det andra färgen kan smälta ihop liksom riktigt fint, som sagt var. Jag har lite ont i höften där jag landade förut på, då när jag hade vatten, avloppsskiten här som rann upp ju, och jag trillade i den skiten nu. Slog i, men det är varmt ute och vi ska ta det lugnt i värmen, men jag tänkte vi ska prova måla lite i alla fall, så att, så kör vi. Ja, då ska vi se. Jag har en burk här med lite titanium white och lite linolja och lite terpentin eller medium. Och ska vi se här om jag kan få, alltså det ska inte vara, det kanske är för tjockt till och med redan här. Så jag får ta torka av den här lite papper sen, alltså den är lite tjock, den har fått stå för länge, blandat till det tidigare några dagar sen. Vi ska se, jag vill ha ut det där så. Och det ser bra ut tror jag. Kanske lite mycket. Så kan man ta en, ja, bara lite suga upp lite grann. Eller så är det bra, det var så länge sedan nu jag körde med det, men vi får se. Ja, nu ska vi testa, jag har Payne's Grey och alltså lite Phthalo Blue här som jag ska se. Om det går, för nu har vi ju lite vitt under, så vi ser om det funkar. Så börjar det här med lite himmel. Kryssar vi här, här. Om ju mer vi går neråt, ju tunnare blir det. Tar lite mer blått här. Den är rätt så skarp. Så blir det ju tunnare ju längre ner vi går. Och vi har ju det vita här, men jag ser, vi kanske ska ha lite vatten här också, vet du.
Ja. Vi fyllt det här, ska vi se, vi ska ha lite moln. Om vi nu ska ha dem någonstans. Tar jag med kanten så här. Så kan man ta en ren borste och så kan man jämna till det lite så här tunt så att inget, inte mycket tryck alls, utan bara lyft upp det lite så att det smälter ihop färgerna, så det blir lite så här, lite dimmigt över det hela. Man ser ju vissa partier har ju fått mer färg än andra. Okej. Här tar jag med pensel tunt och smetar ut. Ska vi ha på lite vitt och så till här lite med molnen här. Lite nytt. Virvlar runt lite med penseln. Där jag vill ha det. Ja, det är svårt att bestämma mig vad jag ville ha och hur jag ville ha molnen. Som ni ser så håller jag på att experimentera en hel del. Det blir så när man inte har bestämt sig redan från början om man vill ha det. Så kör jag med. Som ni ser här så håller jag på. Och provat, så blev det ljust och så har jag lagt på lite mer blått och få ner det igen. Lite mörkare. Och så att jag hade svårt att bestämma mig hur mörkt jag ville ha på himlen. Om det skulle vara oväder eller... Jag tar med kanten på... Jag tror vi ska ha lite... Jag har lite svart. Jag är inte riktigt nöjd med himlen här. Jag ändrar om och har mig här, men... Jag tycker jag får inte till det riktigt så som jag vill ha. Jag tror lite mer vitt där. Jag tar kanten bara här och så tar vi... Neråt. Tar vi ner med penseln här. Till lite mer. Med kanten bara. Så. Att jag har någonting här.
Jaha. Ser det bättre ut nu då? Typ. Så då ska vi ha lite... Tänkte vi skulle ha lite berg. Och... Vad ska vi ha ett berg? Kanske. Okej, ska vi se, ska vi se. Ska vi se, vi ska ha en... Jag hade lite svårt här att bestämma mig också med berget. Jag vill ha till det lite livet. Ja, jag tror vi ska ha det lite så makare. Jag får ha lite mer. Så tar vi en målarkniv. Så drar vi det. Inte för hårt tryck. Men, allting hänger ju på konsistensen. Det får inte vara för rimlig. Här höll jag på länge vilka färger jag ville ha. Det tyckte jag för mycket vitt. Om man inte vill ha det som snö. Och jag var inte riktigt nöjd. Då har vi den mörka sidan där, tagit på lite kobolt, blått, Croatian blue. Så kan man dra med penseln åt det hålet man vill att berget ska gå. Så jag tror att det blev för ljust det andra. Vi ska nog dra ner kontrasten även där. Med lite blått typ.
Johan. Ja. Nej. Det blev inte bra. Jag är inte nöjd. Nu skrapar vi väck det, så kör vi om. Det som är bra med olja här innan det torkar, det är lättare att skrapa över. Ska gå eller klippa den eller ja. Så får vi se. Så vill jag få till lite dimmigt sen också. Här tar jag och lägger till med lite grönt. Blandning på grönt och blått. Den är lite rött. Terrasiena går bra också. Man kan experimentera sig på vad man vet med färget. Jag vill ju ha det lite mörkt, men inte så mörkt som på skuggsidan om man säger så. Okej, okay. Nu ser jag hur det ser ut på lite avstånd. Är jag nöjd här då? Betydligt bättre i alla fall, tycker jag. Vad tycker ni? Jag tänkte jag skulle ha lite mer... Då tar vi lite blandning på... lite färgerna som jag använt och luffar till det lite. Jag tänkte jag skulle få till lite... så att det blir lite dimmigt mål. Det är nästan så mål. Så ska vi dimma. Eller se om vi kan få ja, risigt dimmigt. Jag vet inte överskottet. Så kör vi svagt tryck med penseln. En torr pensel. Helt ren. Luffa till det, ungefär som en mål. Så att det ser lite lågt ut. I bakgrunden hör ni säkert lite fotboll, kommentatorer. Jag tänkte få till det lite med lite träd och sånt. Ja, här ser ni här ett hastigt klipp.
Jag glömde faktiskt filma det. Så. Och jag kommer att ändra detta här också. Jag tänker att jag ska ha lite vatten sen och så har blod på mig här. Så. Jag har inte riktigt bestämt mig här, men jag sätter in träd. Lite gräs. Försöker hitta vad jag ska göra. Träd. Använder då sap green, eller vad heter det? Med lite okra eller gult. Jag har lite gräs. Här är det ju att jag vet inte riktigt vad jag ska göra här. Jag experimenterar fortfarande med marken. Det kommer till sist hamna som så klot som har det. Sagt sap green, hookers green. Jag använder då fjäderpensel. Utmärkt till gräs och löv. Vattenfall, det var så bra. Bra pensel. Okej, vi får se. Jag har inte bestämt mig riktigt hur jag ska ha det här. Satte dit lite stammar och se vad jag ska göra med det.
Ja, jag har börjat att mixa till lite på... Använda Paint Screen, eller Paint Gray heter det. Och sen Ivory Black, just på träden. Det är bra att blanda med Lotus och börja med Paint Screen, eller Gray. Här hade jag inte heller riktigt hur långt jag skulle jobba med om jag skulle vara där på att skulle vara så utbrända träd, sittiga svarta. Ett tag tänkte jag sätta kaktus. Jag vill ha en liten kontrast med naturen, så svartträd. Som tankeställer om vad det kan bli naturen. Tänk om alla träd skulle gå i svarta. Döda, inga lag, ingenting. Sotiga kvistar. Ska jag fixa till lite här med molnen? Jag tänkte jag ska ha lite mer ljus här. Se hur det ser ut på lite avstånd. Okej. Okay. Ser någonting va? Kanske. Tänkte ta väck lite här. Jag tänkte man kanske kunde... Man kanske kunde göra en liten sjö här istället. Istället för att komma på träd. Vad tror ni om det? Ja, det tycker vi är lite, inte en sjö, men en flygut på det. Skrapar av lite överflöd. Jag tänkte om man skulle ha... Så att blått, grönt, vitt kommer det bli. Så kan vi till en liten flygut som går rakt igenom att jobba. Det händer lite. Smoking up stories, conductors and drivers with uniforms.
Det är ju därför att jag tänkte att det skulle spegla sig lite grönska innan, så det vita ska vara lite, det är lite som en fors, det var jag, det händer lite i förut. Hårar. Skrapa och gör om. Och här är ju bilden är för lite ljusare här än vad den verkligen är. Det är väl blixten från kameran här framme som gör att det ser ljusare ut. Det var det. Tack för att ni tittade.